Och man kan se på hans namnsfilm. Utställningen Revolutionary Roads på Louisiana är igång och ses som en unik företeelse för det moderna konstmuseet. Två av 1900-talets största konstnärer, amerikanen Jackson Pollock och den danska nationalklenoden Asger Jorn, samsas under ett och samma tak. Över 100 oljemålningar, teckningar och grafiska blad finns att beskåda och utställningen håller på fram till den 23 februari nästa år. Förnimmelsen för sort, förvirkningen är sort i verkarna.